Fotbollskanalen On Tour denna dag på plats på Jebel Ali Golf Resort här i Dubai, och vi har en väldigt spännande gäst med oss, Ole Gunnar Solskjær. God morgon. Du är här med ditt Molde. Hur har förberedelserna varit inför kommande norska ligaspelet? Jo, väldigt bra så långt. Vi kom ju på torsdagskväll, vi spelade kamp på lördag och tisdag, hvor vi är väldigt förnöjda med guttene. Vi slog Häcken och vi grejde uavgjort mot FCK København, så det är väldigt bra. Och i detta nu toppar ni också tabellen här i turneringen. Betyder det någonting om ni skulle vinna? Egentligen inte, men ja, för guttene är det är alltid gott att vinna fotbollskamper och komma tillbaka med, kalla det trofé. Det är en god vana att ta med sig. Ja, väldigt bra spel de matcherna vi har sett mot Häcken först då, så Köpenhamn igår. Om vi börjar med Häcken, vad tycker du om Häcken? Jag syns att det var en kamp vi kontrollerade ganska bra. Vi var väldigt i starten av kampen var vi fantastiskt god. Vi hade spisspar i Sander Svensson och Ottar Magnus Karlsson som var kanske för vasse för Häcken sina försvarsspelare, men sista halvtimmen så såg vi att Häcken är ett fysiskt starkt lag som gjorde det vanskeligt för oss. Men de har ju en 2-3 mycket goda spelare där och kanske allsvenskans bästa i Farnerud. Ja, du pratade om det efter matchen när vi snackade lite där. Vad är det som du gillar så mycket med Alexander Farnerud? En naturlig fotbollsspelare. Han har god fysik, en fantastisk överblick och han, som vi säger i England, carries space around him. Han är alltid i riktig position och tar riktig valg, så det var en hard nöt att knäcka för mina mittbanespelare och försvarsspelare. Han var alltid i rum emellan. Så det var gott gjort att få hålla honom unna. Då har ju några svenskar också i Molde. Målvakt Andreas Linde åkte tyvärr på en smäll igår. Vad är status på honom? Han har fått en liten hjärnrystelse, tror vi. Han kom tillbaka på hotellet igår och var fin, men vi måste ta det med ro med han en ukes tid. Andreas blir vår första keeper i år och nummer 1, och han hoppas vi tar nästa steg i år. Ett fantastiskt potential. Fysik, rolig i huvudet, avslappad, men en god teknisk keeper. Det som har varit planen, för ni förlängde ju kontraktet med honom och har inte värvat in någon ny när det målvakt stack till Belgien här, eller så var det vad han drog till Belgien. Så det känns som att ni har en tydlig plan för honom och att ni tror på honom. Tror du att han är redo här och nu då? Ja, det tror vi. Andreas han har bara väntat på chansen. Han har väl spilt 10-12 kamper i löpet av de två sista säsongerna. Så i år är det hans chans till att ta steg, och det är 100% säker på att han gör. En annan svensk är Isak Sevankambo, U21 landslagsman för Sverige, uttagen till Rio-OS, men hade ju stora skadeproblem förra året. Hur ser du på hans 2017? Dessvärre så hade han all för mycket knäskada i fjol, och det var en bekymring för oss med knä hans, men nu ser det bra ut. Han fick 45 minuter mot Häcken och 60 minuter mot FCK, så nu i år tror jag att vi kan få hans genombrud. En fysiskt stark fullback, väldigt god framöver i banan, god offensivt, har en del att lära fortsatt i defensiv positionering, men fantastiskt talent, han är bara 20 år. Och så Mattias Moström är väl den tredje och sista svenskan, han har varit i klubben ett tag, han har gjort det bra, men vad är status på honom nu? Mattias fick en skada i Achilles i fjol höst och har opererat. Jag är på väg tillbaka. Jag var tillbaka i full träning i starten av mars. Och är en väldigt viktig spelare för oss, och en väldigt viktig personlighet i gruppen. Han är en kontinuitetsbärare. Han är 33, han har blivit vuxen. Han har blivit far. En type som är väldigt intresserad i fotboll, och nu när han är skadad så bidrar väldigt allikevel i gruppen med fotbollsdiskussioner. Och vi hoppas på att vi har en eller två goda säsonger igen för Mattias. Han har en kropp som en 22-åring. Hur ser målsättningen ut annars för Molde i år? Han har ju blivit mästare 3 gånger de senaste åren, men också haft några mellansäsonger får vi säga. Ja, 2015 och 2016 var 2 dåliga säsonger, och Rosenborg har vunnit det dubbelt 2 år på rad.
Molde vant i dubbel i 2014, så vi har selvfølgelig målsetning om å kjempe mot Rosenborg og være i nærheten når sesongen begynner å nærme seg slutten. Det er et lag med mye potensiale, som jeg helst ikke vil sette en øvre grense på. Jeg vil ikke stoppe deres drømmer. Jeg tror vi har mulighet til å nå så langt som nummer en, faktisk, hvis vi får stabilitet. Vi sände ju IFK Göteborg mot Brøndby igår, och för det var en träningsmatch, var det väldigt tuffa tag tyckte vi, och hård intensitet. Hur har det varit för er här på lägret, tycker du? Jo, vi spelade ju mot FCK igår, och det är ett fysiskt starkt lag, och vi var kanske det laget som måste pröva och tröta lite extra. Men jag såg IFK och Brøndby också, det var Rudolf är ju alltid en tuff spelare, och det vises det att de danska lagen är närmare seriestart än det vi är. Så vi norska och svenska, vi har fortsatt ganska många veckor igen till att finna formen, mens de danska har en viktig kamp nästa helg. Och då är det viktigt att visa tränaren att du vill vara i första elvern. Så du förstår att de danska tror till. Erik Johansson var uppe i varv igår. Ja, hade det varit en seriekamp så har han blivit utvist, men det är heldigvis bara en träningskamp och en vänskapskamp, så han fick bara komma av istället. Så jag regnar med att Sander och Erik snackar samman nu hvis de mötes. Sälj en mörk bakgata. Du säger att du tycker om Alexander Farnerud. Är det någon annan svensk som spelare som du har sett här nere som du tycker har imponerat? Alltså Tobias Hussein är en väldigt klok och en god fotbollsspelare också. Som det mesta av IFK Göteborgs spel må gå igenom. Det är kanske de två jag har lagt märke till nu. Du, hur är det för dina spelare att tränaren är den största stjärnan i truppen? Det har vi sett även hotellpersonal fram och ta mycket bilder med dig. Hur är det? Uppmärksamheten? Jag tror att guttarna är vant till att Manchester United har ett stort navn runt omkring, och att det kan bli någon selfie för mig, men de har sin egna karriär att bygga upp, och jag försöker bara hjälpa dem så gott som överhuvudet möjligt, för ingenting ville gjort mig mer glad än att jag så en av mina unggutter spela i en klubb som för exempel Manchester United, samman med Zlatan för exempel. Ja, vad tycker du om Zlatans framfart där under första halvåret? Fantastisk. Han har samma inverkning som Erik Cantona hade när jag kom till Manchester United. Han har en aura och en karisma runt sig, han har en självtillit och en arrogans på en god måte. Var en personlighet som du må ha i Manchester United för att spela. När du går ut på Old Trafford så är du hem. Ge mig ballen så ska ting ske. Det är gott att det är tre magre år, för att säga det sånt. Det har varit tufft att vara Manchester United-supporter de sista tre åren, men nu har vi alltså, vi har fått Marcus genom själv, Rashford, en ung gutt som vi har god tro på. Jag syns Zlatan och Mkhitaryan är en av mina stora favoriter. Han, de två samman, det är back to the good old days, börjar det likna lite på. Du har kamper där du vinner på slutet, du får ett mål, du trycker på, du har Stratford End som suger ballen in när vi vinner 2-1 mot det var det, var det Hull på nyttårsaften, var det Hull? Ja, när Pogba skorte, så det är lite tillbaka till gamla dagar, och det katalysatorn till det är Zlatan. Vad är din kontakt med Manchester United idag? Jag håller ju lite kontakten, och har fortsatt ett hus bort i Manchester som vi lejer ut. Vi textade ju med en del av spelarna. Det är nytt regime från Noradro, men Karras som ska spela testimonial till sommaren, och vi textade lite fram och tillbaka. Gary Neville har ju något att säga både om Liverpool och de flesta, så vi håller kontakten. Men du, när det gäller vinnarskallar då, vilka kan man jämföra med i den i alla fall närliggande United-historien om vi ser till Zlatan? Alltså Zlatan och Cantona, Ferguson, Mourinho, du har Gary Neville, Ryan Giggs, du har gutta, Paul Scholes, Roy Keane. Du är nöjd att ha en sån personlighet för att spela för Manchester United, och i Manchester United är kravet att bli seriemäster.
Det är det enaste som är gott nog. Så vi hoppas Zlatan får länge och för, han har fortsatt en kropp som en 25-åring. Vad trodde du? Han hade ju ändå en del tvivlare när han kom dit. Trodde du att han skulle vara så bra som han har varit? Och hur är din känsla kring en förlängning? Tror du att han kommer att stanna i United? Som sagt, kroppen till Zlatan är ju fortsatt... Alltså han har en kroppsbehärskelse och genom sin... han har en fysik som du inte ser i en fotbollsspelare. Han är 2 meter hög och minner lite om... Litt om Ronaldo i forhold til hvordan han tar vare på kroppen sin, så Zlatan kan spille helt sikkert 1 eller 2 år til, hvis han vil. Hvis mentaliteten, og det ser ut som Zlatan vil gjerne være der og løfte et trofé. Trodde du at han skulle være så bra som han har vært? Ja, faktisk. For han er, du har sett den personligheten, arrogansen i Paris Saint-Germain, den effekten han hadde på spillere der, verdensklassespillere der også, og han var lederen. Jeg visste at han kom til å være en leder i Manchester United, så at han er toppskårer og skårer så mange mål var kanskje litt overraskende. Han har jo både skårt og vært assistkonge, men det er bare gledelig å se som skandinav, og at vi kan si at Norge og Sverige er på lag der nå. Du berättade innan vi började sända att det var nära att han hyrde ditt hus, eller? Jag har fortsatt ett hus som var till rådighet, men det tog han inte den gången här, så vi får hoppas att han trivs bra ellers allikevel. Du, vem tror du kan bli nästa skandinav på den absoluta världstoppen? Det är vanskeligt att säga, men de har ju den nya Zlatan, alltså Isak, som kan bli en stor stjärna hvis karriären utvecklar sig i riktig riktning. Vi har ju Martin Ødegaard i Norge som vi hoppas på att ska ta nästa steg nu i Real Madrid efter en förhoppningsvis det blir ett gott uppehåll i Heerenveen. Danskarna har ju Lars eller har ju Christian Eriksen, så vi har en vär kanske. Men Isak är spännande att följa med. Det gjordes ju en hel del jämförelser mellan Ødegaard och Isak eftersom Isak ju länge var aktuell för Real Madrid. Nu blev det Borussia Dortmund istället. Hur ser du på det klubbvalet? Jag tror det är ett väldigt riktigt val. Jag har varit en del i Tyskland. Vi har varit i Dortmund under Klopp och sett på måten de tränar på och faciliteterna där. Och Tyskland är ett gott steg. Bundesliga är ett... Det är inte för långt. Det är... Jag tror det var ett väldigt gott val och en spillestil och en klubb som vill göra gott för den. Det var ju med tanke på att Ødegaard gick dit som du känner väl till då, så hade vi diskussioner i Sverige också. Ska han verkligen gå dit? För Ødegaard fick ju inte chansen där och det var fel steg för Ødegaard, nu är han i Heerenveen och så. Hur ser du på den diskussionen? Det är ju... vanskelig å ta et valg, og vanskelig å si nei til Real Madrid. Altså Real Madrid, Barcelona, det er vel kanskje de 2 suverent beste klubbene i verden. Har, hvis du drar dit og har den treningshverdagen, og det, med Ronaldo og Bale og Toni Kroos, så er det nødt til å bli bedre, men så må du finne en kamphverdag. Og det har han nå i Holland, og da håper vi på at det... bli en liten katalysator och sätta fart på karriären, och vi är säkra på att Martin blir en väldigt väldigt god fotbollsspelare. Du har ju varit reservlagstränare också i Manchester United. Ja. Hur beskriver man klimatet i de allra allra största klubbarna? Hur tufft är det att slås in? Det är väldigt tufft att bli och gå helt in till att bli förstlagsspelare. Men miljöet, det är väldigt väldigt gott. Det är, du har ett miljö av goda personligheter i Manchester United. Alltså, jag har en teori och jag tror jag har rätt i att de bästa spelarna är ofta de bästa personerna. Du är nödt att ha en disciplin, en väremåte, en personlighet till att gå samman med en grupp av stora och goda fotbollsspelare, så är du nödt att vara en god person. Du kan inte vara pardon my French en drittsack och bli helt topp. Så jag tror att det är ett riktigt val ofta för unggutta och vara i ett sånt miljö, men så måste du få kamp varje dag och det är väldigt vanskligt. Det är väldigt ytterst få som är Ronaldo och Rooney som är fast på ett lag när de är 16, 17, 18 år.
Och då får de sånt som Martin får en väldigt god kampvardag i Holland. Isak får det i Tyskland regnar med och så det så ser du att de största klubbarna må ju få nya spelare och det och om visst de är god nog i Herrenfen så blir han hämtad tillbaka Martin då blir han hämtad till Real Madrid så det är upp till gutten själv. Så har ni fått en norsk eller en svensk förbundskapten i Norge, Lars Lagerbäck, vad tror du om det? Nu byter vi lite när Danmark är norsken och vi är en svensken och det är lite sån merry-go-round som är lite rart att tänka på. Åge var i Norge så blir det är lite vanskligt att bli profet i eget land och, men jag tror att Lars kommer in och blir väldigt gott ett gott valg. Jag har snackat lite med Lars själv. Vi har haft en presentation i på min pro license kurs hvor Lars snakket om sin filosofi og sine regler. Han en specialist i å være landslagschef. Så det tror jeg vi trenger nå. Vi hadde utrolig suksess med Egil Drillo Olsen som var kallet en litt kjedelig person. Han var ikke ute etter de store overskriftene eller det var fotball som var det viktigste. Det minner litt om Lars, men Drillo var en spiller som eller en tränare som vi spelare älskar att spela för. Och det tror jag Lars också är att vi spelare vet vad de ska göra. Det är en tydlig riktning och sån modespel. Om vi här och nu då lanserar dig som svensk förbundskapten om några år, hur skulle du se på det? Ja, det du vet aldrig i dagens klimat vi är bröder hela gängen så varför inte? Nu trivs jag väldigt gott i Molde. Fick hämta hem Demps. Vi jobbar gott sammen och vi ska ta upp kampen med Rosenborg så får vi se. Göra det bra nog så kanske här får telefon en dag. Vad är din roll nu? Är du manager eller hur ska man förklara rollen? Du kan säga huvudtränar, manager, kall det vad du vill, men jag fick lite mer ansvar i förhåll till spelelogistik. Men nu fortsatt självklart så är det ju jag som är huvudtränaren. Vi hajade ju till på, vi var och kollade på IFK Göteborgs träning här om dagen och så Molde var bredvid så hörde vi någon som skrek "You fucking idiot" så grejer så gick vi över och då stod Mark Dempsey där och körde. Och ja, Dempsey har fantastisk energi på träning och det var något vi trängt och vi utfyllde varandra, både Erling och Dempsey. Så vi tre i som ett team är, tror jag, då utfyller vi det mesta. Så i Skandinavia ska vi ligga ganska långt fram i kompetens. Du, Mark Dempsey gjorde ju succé under hösten i Djurgården. Varför tror du att han valde Molle istället för att förlänga med Stockholmsklubben? Nej, det måste nästan bara spöra honom, men det kan hända att han ville. Men det måste vara du som lockade dit han. det kan hända att han ville jobba samman igen. Vi hade tre fantastiska år i Molde sammen, och vi hade 8 månader i Cardiff. Och jag tror bägge två var ganska eniga om att de 8 månaderna i Cardiff skulle inte vara slutet på vårt äventyr sammen. Så vi trivs gott sammen. Hur länge blir ni kvar i Dubai nu? Ni är ju färdigspelade i turneringen. Vi reser igen på söndag förhoppningsvis med seger i turneringen. Vi får hoppas att det blir en par uavgjorda kamper och lite andra resultat som passar guttan mina bra. Ja, det var kul att vi fick komma och hälsa på dig här och få lycka till i norska ligan. Tack så mycket. Vi har fortsatt nästan 2 månader med uppkörning så det är en lång försäsong. Tack. Och fotbollskanalen On Tour fortsätter att sända härifrån Dubai i ytterligare några dagar. Vi har ju också ett antal matcher att ge er med svensk intresse framöver.